Välkomna till Rättvik och det inställda Classic Car Week 2021. Vi postar denna vlogg som ett litet minne och för att fira att vi strax är uppe i 200 prenumeranter på kanalen. Yippie! Det blir mycket korta klipp och tyvärr kan jag inte låta er höra det underbara ljudet från denna vråltrimmade skeva på grund av extrem upphovsrättshets på YouTube. Och musik spelades ju såklart från många av ekipagen. Jag gör mitt bästa för att försöka klippa ihop något utan musikaliskt innehåll. Klarar inte det? Jo! Det fanns ju såklart även ett par gamla Volvos som körde rundan här. Thank you.
Mercedes, och på närmaste parkeringsplats fanns det ju en hel drös med gamla godingar parkerade. Det var ju bara att vända sig om så hittar man nästa underbara veteranbil. Och ja, tyvärr kan jag ju inte ta med något av det härliga bakgrundsljudet och stämningen som var på plats då, på grund av att det spelades en del musik och YouTube och upphovsrättsmakarna här jagar ju folk som tar med musik i sina klipp med blåslampa. Så det är bara att censurera och ta bort. Så tyvärr blev jag väl tvungen att låta er hålla till godo med min underbara röst här som stämning medan vi tittar på bilarna. Och ja, jag kan väl bara rekommendera alla ett besök här i Rättvik under Classic Car Week eller någon annan cruising. Jag tyckte den här var himla trevlig. Jag har varit på några stycken och tittat. Men Rättvik står ju högst i kurs än så länge. Så yes, vi återkommer vid ett senare tillfälle. Glöm inte att prenumerera. Vi vill ju såklart nå över ännu mer än 200 prenumeranter. Så vi siktar mot nästa mål och hoppas att fler hittar till kanalen. Tack för denna gång. Vi avslutar med ännu mer lite spaning på parkeringsplatserna här. Så vi'll se vad, skriv gärna vad ni tyckte var den finaste bilen och vad ni tyckte om en sån här lite softare video. Hej då för denna gång.